King Size, Rapid Head. Vi ska gå till EA:s huvudkontor och spela nya FIFA. Jag gillar inte när man är sen. Hur går det? Stå här och väntar. Vi ska möta Brian Massa och Bubba Sonka som kommer och lira med oss också. Tänkte utmana dem. De kan ju spela fotboll på riktigt. Ja. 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 Stupid ass motherfucker. Adam, du är ju inte så bra på FIFA. Hur tycker du, hur kommer det gå idag då? Alltså jag har en jävligt bra grund på alla spel. Akta Ted! Fan! Nu måste komma på en bra taktik. Det är bara en match som gäller. Ni har en chans att vinna den här shit. De där borta, de är fucking shit, förstår du? Brian har mycket press på sig, fotbollsspelare. Bubba har mycket press på sig, fotbollsspelare. Men vi är fucking gamers, vi ska ta det här. Mitt namn är Bubba Sonko. Mitt namn är Brian Massa. Vilket lag ska ni vara? Ni är i samma lag. Vilket lag ska ni vara? Arsenal. Arsenal mot Bayern München alltså. De kommer ha två löpstarka på kanten, men jag tror inte de kan hantera dem på samma sätt som vi kan hantera World Cup. Jag tror vi vinner 3-0 faktiskt. 3-0. De säger 3-0, vad säger ni? Vad sa du? 3-0 kommer de vinna med. Jag tror vi sticker. Grabbarna är sjukt laddade. De håller på att välja sina taktiker, välja spelare, välja färg, väldigt såna här saker. Jag vet inte exakt vad man väljer, men de håller på att fixa och trixa med sina grejer. Det är mycket spännande det här. Matchen är igång. Kommer ett inlägg, det kommer ett inlägg, det kommer en nick. Ovansidan ribban. 2-1 i chanser typ kan man väl säga. Sluta räkna chanser. Nu då. Nu det. Och det är nick utanför. Är det problem med mittfältet? Ja, det är problem där. Snacka inte med varandra. Men ni snackar inte med varandra. Jag har inte hört en enda passa bollen eller någonting. Ingenting. Vi har det här. Våra Ted. Åh, hur kan han missa den? Kan du få bort buck från mig? In i straffområdet nu, passar in. Går det där, det är såhär. Oj. Två härliga chanser. Nu då! Första halvlek är slut. Vad säger ni, hur går det? Ganska 0-0 i alla fall. Enligt planerna. Jag känner att det var... Vi hade det där. Iskott. ganska jämn match. Ganska jämn match. Ja. Jag ska flytta över till andra sidan så du slipper mig. Du gör det jättebra. Inte det farten. Åh, den är så fin. Sju. Uff. Nej. På mot det är lite uddlöst från båda håll måste jag säga. Nej. Det är bra tackling. Grabbar, låt dumma döma. Hörna. Det är vår specialitet, tror jag. Boom! Det är mål! Överraskande. Ja, 1-0 grabbar. Hur känns det? Det var inte planerat ens, men vi kommer tillbaka. Ni har haft fler chanser faktiskt ju. Exakt, det är det. Bollen har inte gått in bara. De har haft fler halvdana chanser sen. Ett ribba hade de. Nej! Oj. Ja. Hej, vad händer? 20 minuter kvar på matchen. Arsenal ligger under med 1-0. Nu. Vad är det för skott? Hej, vad är det som händer? Igen. 6 minutes to go. Go. Chamberlain finns. Igen. Nej. Oj. Hörna i alla fall. Du. Lyckas bort. Arsenal får bollen igen. Och så frispark. Kör! Alla, det är till slut här. 2-0, herregud. 1-0 hade kanske gått, 2-0 kommer inte gå. Jag är ledsen, grabbar. Bra jobbat, grabbar. Hem och träna igen. Ja, det var väl det jag sa. Vi var inte alls oroliga. Vem gjorde, Adam eller du, målen? Nej, vi båda, tror jag. Jag tror jag passade fram till båda. Vad passade du? Boom! Mitt i målet. Du som har spelat det här mest, märkte du några skillnader från tidigare versioner? Touchen alltså. Spelarnas touch och sen små detaljer som typ man ser spelarna värma upp vid sidan av planen. Sådana små detaljer man har lagt märke till. Ja, Walcott, han fick kramp också, han slutade spela. Mm. Sen det verkligt också, vi hade typ 5 skott på mål. De hade 2 och deras gick in, våra gick inte in. Och det är verkligt, ibland dominerar man men man vinner inte. Så.
Det var ett ganska bra försvarstal för att ni förlorade. Många grejer som var riktigt jävla krispiga faktiskt. Mycket som kändes fräschare måste jag säga. När kom spelet? Slut på 25 sekunder. 25 sekunder. Ja.